Nu ska vi fortsätta med kapitel 1 i matte direkt 7. Och välkomna, eller välkommen du som tittar. Eh, kapitel 1 handlar om tal, alltså andra ord betyder också aritmetik ibland. Ja. Eh, vad förväntas vi i, den här, i det här kapitlet? Så Här har vi innehållsläsaren. När du arbetar med det här kapitlet får du lära dig om olika talsystem hur vårt talsystem är uppbyggt, om delbarhet och om att faktorisera tal. Att, att, att använda och förstå de matematiska ord som hör ihop med de fyra räknesätten. De hör ihop, de kan inte existera utan de andra. Att räkna med de fyra räknesätten, om att skriva i decimalform, att multiplicera och dividera med tio, hundra och tusen, och Ni kommer också lära, lära er av tal. Det finns regler av det. Och att göra överslagsräkning. Dessa två har, repeterar man i åttan, nian och sen. Allting som ni lär er kommer ni att använda i högre eh, nivå då om man ser så. Vilka begrepp behöver vi att kunna här? Eller eh, kommer vi att kunna, kanske inte nu men ni måste kunna sen efter när ni har Läst kapitel 1, Det måste bara handlar om tal, tio systemet platsvärde, addition, terms, summa subtraktion, differens, multiplikation, faktor, produkt, division, täljare, nämnare, delbarhet, siffersumman, primtal, sammansatta tal, multipel, primtalsfaktor, faktor träd, kvot, Talinje, decimalform, bråkform, avrundning, avrundning, siffra, närmevärde, överslagsräkning. Och det är jättemånga eh, begrepp som ni måste kunna efter det här. Som ni kom, kommer att använda i andra eh, sammanhang. Då. Ska vi titta hur kommer vi att lära alla dessa begrepp? Eh, jag ska gå närmare till exempel här nu då, i den här sidan. Så ser ni att det finns sådana eh, ord som är i fett stil. När de är i fett stil, det betyder att att ja, de är viktiga att ni måste eh, lära er. Det ringde i telefon. Ja. så Jag skulle vilja att de är viktiga. Så Titta på dem, eh, tänka vad de, innebär, vilka, vad de innebär i er uh, matematiska kunskaper och sammanhang. Och Jag ska gå igenom dem allihopa i de andra eh, eller närmaste, eh, närmaste video då som jag kommer att göra. Är det så bra.